feinu lipstein. Ui, Rúnavík, hér kemur hann að sparki frá Róald Jakobsen. Mænar Olsen. Skjóter! Og skorar til 1-0 til B36! Mænar Olsen hefur lagt B36 i 8. Det var hatt nå spars til B36 ut i høyre søya. Det kom så nek ut fra og stort utenfor brottsdagen, midt fire. Stender Meinard Olsen, og vi gjennom halvflokter av høyre av bølten. Og i Vujtjinka må alle. B36 røyner jeg å sette et alibi i gang til, men Vujtjinka er sparska bølten. Retor, og så er det om en just laser. Så er det langt, pura bryer! Og fremkantler, da må vi ha brottsparsk, og det er deisende. Brottspark til Vujtjink, og så er bare spørsmål om at det kjæster et rett kors til Erlendur Magnusson, han släpper vi scratchen on i hessa fyr, där vi rör gult kors till högra batchen, champ 36. Och här kommer Hannos till Balten Gajeran, skjuter, och Torur Thompson bjarkar! Malvergen, champ 36, bjarkar vid högra hand och Balten fyr ut till Hottna Spars. Jo, så spörning om det släpper att täcka det om att redan kväll till linjevergen i signalerar och kors. Spelaren kommer att lärna till Åman till Dolmaran och linjevergen som nu tossar attra och fram. Och visst det är näka vasen så kanske bara Ufran ska täcka om attra och ta särta faktiskt ut till när han släpper. Ja, och det är väl det att Horror är, alltså han är låg att flytta sig och anskottet, men han är inte låg att föra fram om alltså linjerna. Jag gillar inte mest att han får göra detta och lägga sig och normalt är det att acceptera att man har ett eller annat sted för när jag sätter mig ut, men jag huxar, jag vet inte, men det är väl det han dömer för. Lars Müller, domaren Bruxler, och så för Hannes Jakobsen, Attelbalten, skjuter och skorar! 1-1! Hesa för oss, Vigalia trycker! Erlendur Magnusson har ett längt inkast, kastar han in i brottsdagen. Patrik Johansson, så är det rantan för en kall. Och han dömer brottspark till B36! Han dömer brottspark till B36! Patrik Johansson sökte bulten och efter domarens möting gör för hon vill sparka dem kort. Roaldur Jakobsen ska tacka brottsparke för B36 av Malin Stentor Elias Rasmussen klarar så Roald Jakobsen till bulten. Han skorar 2-1 till B36. Gott brottspark från Roald Jakobsen, nu har spalt i omlai 3-4-20 minutter, 2-1 til P36. Ja, og her til Rudel Hahn, og han spiller bare langen igjen til Laval, som hever nega plosset. P36, kjølge kommer på plossen, Djordjevic fer han ut i høyre suyo, han hever vært øyelig av frukslet låt siden han kom inn, han hever bare den inn i brottstein, han hever ut i høyre suyo, for om han måtte backlinne, vil gjerne legge en 4, hever Erlander Magnussen, legger han 4-4, og Laval skårer til 2-2! Men vi må bara säga ett fantastiskt avryck av Filip Djordjevic. Helt ena standan. Han blev vi. Han varvade bulten. Tajmade perfekt. Och tog han över. Tog och plåstilta. Och så är kvaliteten fantastisk. Och så gillar Valler. Christian Morrison. Och han läcker han i 4. Och kvar så! Oj, stora möjligheter till Patrik Johansson. En risa möjlighet. Det är upp till målet till 2-2. Så Wigin Jim. Och jag provar där så att finna Laval. Han kommer in i brottstagen. Att det skinna Laval! Eller? Så är 3-2 till Wojcik! Och det är Selve Vattenberg som skårar att ta ballen! Bättre kommer in till Laval som är så runt i att tråka sig i Götland. Det är ett nästa i SNVL. Kanske sänder till Vilda Lia för bulten nu till Selve Vattenberg som skårar. Och nu är Wojcik går för första färd i det. Och genom hela dramatiska kondiste. Och åtta. 3-2 till Wojcik. Ja, va? Og det er best av oss der, og linjeværen fletcher oppe, og vi har dømt mot Tauer Thompson her, så det er rekord, tror jeg. Og straffe. Så, hvis det er inne i feltene. Og brottspark, ja. Her er dramatikker. Og ja! Rett kors til Tauer Thompson. Og da blir brottspark, geisene. Det er mat av det. Ja, du, da blir jo Tauer Thompson. Rett kors til Malvergen, kjøpe 36, Tauer Thompson. Og han og Selve Vatnamar tar tjekk av oss atter og fram. Och så var är som jag sa att jag hukte detta man är lite center av kontakt Lenny Vegen Carter Fletcher upp och ja man var där att han hade just Myra en la jag hade för en noll neck till att det akkurat rätt kors och brottspark stå anta i Tor Thompson för rätt kors tur på Pure Crowd Gander. Ja, vi checkade så lite center och så kämmer en armor upp i anledet och
I halt själv att han Thomas och är sin charmrum att han har missat det bara på 0.8 sen tar man. 62 så fair från Benjaminsen till Balten och han skorar 4-2 till Wojcik och Etoria Sia. Nu uppe 63 Per Hever, touchspelare av Ötlund. Att han verkar Sears mål. Ja, ja, så är viktigt Sears. Det blev chans till för första urslit som gick inte att möta i sistone så blev det nästa distrun. Och på det viktigare och tror jag det öliga gott och viktigt för Jakob att svär att det att nå kanske en helt ur. Tjeja tjärnsvist vikna här vi först tappar mot Rabi Hojma och så jämlade gud mot Koi. Så gott att vi vinner distrun. Ja. Öyla så svår brott och jag var kär snägg och Simon av distan. Vi röjna allt vad vi kunde och som du säger, vi hade 1-0 lärsen i Hållage och så här vi 2-1 på ett torspunkt och så ja, så aldrig så hände några ting och men, i dag jag det så var det två som det är på en 18 av distan och jag ledde den på ner, men vi röjna som mest är glöjma det som hände i dag och också fram efter till Stebafnan som är så, men nej, vi är öyla skuffar och vann brott nu, men